Träning på den här tiden. Se till att få småflickorna härifrån. Ja. Aha. Och flickorna här har en viktig uppvisning snart. Och det här är den tid jag har fått, så det blir att ni som får flytta på er. Ingen snorkig ton mot mig om jag får be. Brottningsträningen tränar av tradition på den här tiden. Så har det alltid varit, så kommer det förbli. Se till att få era små hoppetosser och lämna lokalen.